Ja, Emma Larsson välkomnar vi som jobbar på Mack där man kan få en korv i baguette också. Ska jag skrapa triss? Välkommen hit. Hela vägen ifrån Ullatti som ligger 6 mil utanför Gällivare. Det är några mil. Ja. Ja. Du delar den här lotten med en kamrat, som arbetskamrat faktiskt, som står i kulissen här. Men varsågod och ta en lott. Ja, tack. Man blir ändå glad för att jag fattat att ni bedriver den här macken som en ekonomisk förening för att ha lite service på bygden. Ja. Får man stryk om man tankar någon, eller köper korv någon annanstans än på macken? Nej. Nej. Vad lägger du i baguetten mer än korv? Ja, vad vill du ha? Jaha, är det frivilligt? Ja, det är fransk. Jag vill ha en daim. Nej, inte daim. Nej, jag tror vi skippar daim. Sure. Ja. Peta ner själv. Precis, jag börjar skrapa. Ja. Jag är så sådär. Jag har ju väntat länge på nu. Jag vill titta här och snacka skit. Nej, precis. 1 mille 100 000 och där har vi en tredje variant också. Okej, ni garanterade 50 000 var. Ja, precis. Ja. Har ni några planer? Ska ni göra något ihop för pengar? Nej, jag har sagt att jag ska köpa mig en takbox, men det är bara sådär svammel. En takbox? Alla dina skidor som du ska... Mm, ja, du gillar det, va? Ja. Det är bara vad tyckte svammel. Du om Myrers guld idag i slalom? Ja, men det är väl roligt. Inte för att jag är sportintresserad, men det är ju roligt för han. Jag gratulerar. Nu ska vi se bara vad som vi hinner med. Ja, så hinner det med. Det är spridda skurar. Det är spridda skurar, det är som vanligt. Inget mönster än. Mm. Där kom den andra på 100 000. Nej då. Ja. Nej då. Det är bra det också. Åker du för skidor själva? Jag åker nog mest utför. Två på 5 miljoner. Ja, nu håller vi tummarna. Mm. Sista. 100 000. Jajamän. En packbox och lite extra trevligt. Lite extra pengar. Typ på fredagen kanske. Mm. Ja. Precis. Majonnäsgurka vill jag ha, tror jag. Men det har jag inte. Nej. Nej. Tack Emma. Tack. Och hälsa din arbetskamrat också. Ja,